Extrem begåvning och radikal acceleration är det som jag kommer att prata om. Och ja, jag har fått lite frågor. Heter det extrem begåvning eller extrem begåvning och samma med radikal acceleration eller ja, radikal acceleration? Man kan använda båda uttrycken. Jag kommer nog variera lite mellan det också. Och ja, till att börja med tänkte jag bara gå in på det här med begåvning. Varför är det så laddat egentligen? Alltså det är ju väldigt djupt rotat i vårt språkbruk. Intelligensbefriat. Har ni sagt det någon gång? Inte riktigt klok. Dumskalle. Dåre. Ärthjärna. Jävla idioter var det någon som sa här om året. Tom i bollen. Osmart. Det kommer nog en av mina favoriter. IQ fiskmås. Det är väldigt stigmatiserande det här med intelligens. Det är ju ingen vill bli kallad ointelligent och bara att vara under 100 i IQ är ju närmast otänkbart att säga om någon. Ändå är ju hälften det. Och det är helt okej att ta vara. Men att någon skulle liksom ens tänka på sig själv som att jag är under 100 IQ. Det känns så här, det är ju jättedramatiskt. Och det är ju, där måste vi komma ifrån menar jag. Det är inte så himla dramatiskt. Men vad som däremot är lite exotiskt och så för många, det är ju det här med extrembegåvning. Och vad är det då man tänker på? Rain Man har vi ju. Är han extrembegåvad? Ja, han är ju savant i alla fall. Ruskigt bra minne av vissa förmågor som är extremt starka. Men kanske inte så värst kreativt tänkande och förmåga att anpassa till nya situationer och så. Så att Rain Man skulle mycket väl på ett intelligenstest kunna visa sig ha en kognitiv funktionsnedsättning. Inte alls omöjligt. Så att det är egentligen inte extrembegåvning, även om man i vardagligt tal, när man inte pratar om ren intelligens, så kanske man skulle kalla det för det är ju en riktigt extrem begåvning som han har. Men om vi ska prata mer fackspråk så att säga, så är han inte extremt begåvad nödvändigtvis. Vi har ju Sheldon Cooper, ja, men han är väl extremt begåvad i alla fall, det håller jag med om. Däremot så är det ju lite grann den här, det spelar ju mycket på komik förstås också, men den här autistiska personen, lite världsfrånvänd, socialt awkward och så vidare. Och det är många som fått för sig som att redan en särskild begåvning, det är, eller i alla fall särbegåvning, det måste ju betyda annorlunda än särskild begåvning. Särbegåvning, det är väl när de är så här autistiska också. Annars kan det väl inte vara det. Nej, det finns också. Det är lika vanligt som bland resten av befolkningen, både bland särskilt begåvade och extrembegåvade. Men det är inte att du automatiskt är sån bara för att du är extremt begåvad. Vi har ju här också, jag vet inte om någon känner igen honom, det är Dr. Frankenstein, It's Alive! Den galna vetenskapsmannen. Genialitet, det gränsar till vansinne och ibland över gränsen. Det är också en sån här gammal myt som odlats länge, och psykisk ohälsa är ju inte nödvändigtvis vanligare varken bland särskilt begåvade eller extrembegåvade. Däremot kan de, på grund av att de avviker så mycket från vad som är vanligt och vad samhället är anpassat för, så kan ju livet för dem vara mer påfrestande än för andra. Och av den anledningen, även om det är en skyddande faktor med intelligensen, så kanske de ändå råkar mer illa ut. Men så här vansinnet, det är ju, har vi här också lite vansinne. Ernst Stavro Blofeld. Det är onda geniet, och där har vi ju lite det här också med att är du intelligent? Det här med EQ är ju viktigt också. Det är ju som antydan att antingen det ena eller det andra. Herren ger och Herren tar. Det vore ju mest rättvist så, alltså måste det ju vara så. Men nej, det är inte så heller. Det är ofta till och med en starkare förmåga att sätta sig in i andra situation, vad som händer sen, vad som har hänt och så vidare. Så att allt annat lika kan det ju faktiskt, om något, till och med vara en starkare EQ, även om det inte
är något sån här mått som man riktigt kunnat kvantifiera eftersom det beror på så många olika saker. Och här är också lite fulare ritat här. Det ska föreställa Jodie Foster. Sen har vi Dolph Lundgren också. Så kan jag få en handuppräckning alla som någonstans på internet så att läst att de här är särdeles intelligenta. Ja, det var ju kanske en tredjedel, fjärdedel eller något i alla fall. Ja, det är ju just det här, det är ju så snaskigt det här med IQ och intelligens. Så att det är ju riktigt så här clickbait, liksom så här, läs de 10 mest intelligenta kändisarna. Ofta är det ju kompletterat med sådana som levde innan IQ-testen ens uppfanns. Så är det bara någon sorts uppskattning, och med sådana som levde förvisso när IQ-testen fanns, men som kanske aldrig tagit ett intelligenstest. Sen har vi ju vetenskapsmännen här, definitivt extremt begåvad Stephen Hawking. Jag vet inte om han någonsin tagit ett IQ-test, men han brukar ju tillskrivas diverse höga IQ-siffror. Han själv har någon gång sagt något i stil med att som bara idioter tar skryter om sin höga IQ. Så att han brydde sig inte vidare mycket själv om det där. Men man kan ju tänka sig att han med sin intelligens fick ett betydligt rikare liv med det tillstånd han hade än han hade kunnat ha utan de extrema abstrakta förmågorna. Kanske därför också som han överlevde så mycket längre än man trodde att han skulle ta och göra, eller läkarna trodde. Vi har också Marie Curie, och det är också klassiska Nobelpris. Liksom. Det måste ju vara intelligens. Hon var ju säkerligen extremt begåvad, men lite envishet och grit och sånt där är det ju också. Och det är ju också viktigt för er här att har ni en extremt begåvad elev, se till att de får det också. Hjälp dem med det, så att det är ju, annars blir det ingen Nobelpris, det blir antagligen inte annars heller, men det är ju, vill ni maximera chanserna att få Nobelpristagare till elev, då kanske bra kort att satsa på genom lite grit också om ni hittar en sån här elev. Här är ju klassiska exemplet också på geni. Här är ju reklam för Tekniska museet och alla små geniers favoritställe, Einstein. Och det är kanske inte så underligt att man valt just den här bilden. Det här signalerar just den här barnasinnet också, som det kanske är lite mer träffande på många, att det ofta finns kvar mycket hos många extremt begåvade. Men man kan ju se det som Einstein, det är någon sorts nästan fetischisering av det. Han har ju verkligen blivit en ikon. Och här har vi till och med actionfigur, Albert Einstein. Till och med det har han blivit. Så att det är ju verkligen, han har blivit mer än bara en person. Men för barn, det är ju en väldigt lustig bild och så, men det kan ju vara väldigt svårt att leva upp till den här bilden som Einstein själv inte ens säkert kunde leva upp till hälften av det i verkliga livet. Man sätter ju honom verkligen på en piedestal, och alla de här, de är så onåbara, alla de här, även som kändisarna som är på de här IQ-listorna, de är så onåbara. De finns ju knappt. Här har vi några andra också här uppe på piedestalen. Larger than life, eller hur? Men det är ju, jag vet inte om ni har sett någon kändis i verkliga livet. Liksom, är det han? Är det han? Eller hon? Ja, det ser inte ut som på tv. Och så, liksom, för att, det är ju inte den här personen av kött och blod som man ser i klassrummet. Skulle den där vara extremt begåvad? Nej, men hon är ju bara stökig, eller det här kanske bara är väldigt, väldigt inåtvänd för att hon inte har något utanför att göra med sina fantastiska superkrafter, att springa loss i hjärnan utanför sig själv. Och också när man ser en sån här i verkliga livet, då blir det just den här diskrepansen, blir ju så här som att när man nästan vill motbevisa eller så, kan det bli som sådana reaktioner. Att det blir inte den här helgonförklaringen, utan det blir snarare någon aversion, ofta lite instinktivt. Det blir ett hot om det är en människa som man kanske haft umgänge med ett tag och inte listat ut det här. Så den är ju inte bättre än jag. Och så. Det kan ju bli väldigt laddat när man träffar på en sån här i verkligheten. Och också många av de här tidigare vi har sett, det blir ju ofta att
det blir som kvittot på deras extrema intelligens är ju kändisskapet. Och man får ju komma ihåg att även de som verkligen får det bra i skolan och på normala förutsättningar och sånt där, vi kommer ju inte höra talas om mer en bråkdel av dem ändå. Så att det är bara toppen av isberget vi ser med dem på den här piedestalen. Extra allt, det är ju egentligen det handlar väldigt mycket om. Väldigt mycket extra allt. Och tänk er med en normal käft och en normal mage att försöka trycka i den här. Det kan bli övermäktigt. Man får majonnäs och senap över hela ansiktet. Det kan ju, om man inte är van vid det kan ju vara en väldigt chockerande upplevelse. Eller som har lite teknik och så. Gå på den här. Och ja, vad är det de får höra? Det är ofta så här. Du pratar så snabbt. Måste det vara så intensiv? Chilla ner! Besserwisser! Varför är det alltid bara du som... Ja, vad det nu må vara. Sluta ställa så knäppa frågor. Och ja, läraren kanske till och med i bästa fall blir lite engagerad och så. Och spinner vidare på det här eleven säger. Då kanske de andra hade hoppats få gå ut på lunchrast i tid. Det kanske inte riktigt blir så. Tusen också. Den rackaren, den jäveln. Suck. Det är ju tyvärr ofta det när de liksom spelar ut sig själv och i bästa fall tar de bara liksom strunta i det, blir som en gås som det rinner av och så. Det kan ju utläsas som lite dåliga social skills, men det kanske är en överlevnadsstrategi. Eller så blir de just inåtvända, döljer sig själv, tar på sig en roll, inte minst vanligt bland flickor. Några vanliga kännetecken då, och då tar jag faktiskt och kikar i Skolverkets stödmaterial. Det är väldigt mycket bra där, så läs gärna det. Men det står ändå en del om extrem begåvning, inte jättemycket, men lite grann gör det. Generellt sett ökar förmågan att lära och hantera komplex information gradvis med ökad begåvning. Och skillnaden gentemot den mer normalbegåvade eleven blir successivt allt mer kvalitativ och inte bara kvantitativ. Det betyder ju att man kan inte bara se det som en bara linjär skala, förskoleklass, ännu tidigare förskolan, gymnasie, universitet och så. Och att de helt enkelt befinner sig någon annanstans på samma linje. Utan de rör sig som 3 dimensioner, 4 dimensioner och springer som en sån här hund som följer med matte eller husse liksom, i cirklar och spiraler runt den här linjen som de andra är i. Hoppar fram och tillbaka till synes helt kaotiskt. Och det är där man måste ta och möta dem. Och alltså även om det kanske blir bättre än tidigare att flytta upp dem till en högre årskurs till exempel, en sån acceleration. Men man måste vara medveten om allt det här andra fortfarande. Det kanske inte bara är att göra det och sen sätta sig och rulla tummarna. För det kommer inte att fungera. Typiskt för extremt begåvade är att de inte bara resonerar snabbare och mer, utan också mer holistiskt och kopplar samman kunskaper från flera områden. Jag kommer att komma tillbaka till det här, att det här mer holistiska, ofta som lärare har man ju det här att man har en masterplan, liksom att man börjar genom beståndsdelarna bygga upp eleven från grunden, och så vet man ju själv vad målet är där man med sin yrkesskicklighet kommer att ta dem. Och då liksom, fasen, tack så mycket magistern för att du tog mig dit. Kan funka jättebra för väldigt många elever, men de kan dö av tristess och kanske till och med koppla bort så mycket att de känner sig korkade för att de fattar inte, hjärnan kopplar av. De tror att de har någon uppmärksamhetsstörning eller något sånt. Medan när det går lite snabbare, om man börjar där uppe på helheten och låter dem själva dimpa ner och fylla i luckorna, då kanske de tänder till och helt plötsligt väntar lite nu. Nu fattar jag allt och jag får så mycket mer på en gång. Liksom, hur hänger det här ihop? Det känns inte helt logiskt. För extremt begåvade elever kan det vara svårt eller rent av omöjligt att hitta jämnåriga att föra resonemang med.
För dessa elevers kognitiva och sociala utveckling är det därför viktigt att skolan ordnar möjlighet att diskutera och reflektera regelbundet och under lektionstid med andra elever som förstår och uppskattar dem som personer och vad de talar om. Och det här kommer jag komma tillbaka sen till hur svårt det här faktiskt är. Just i och med att de är så sällsynta. Lite kan man ju dopa klassen så att säga genom att ta en äldre klass, och på vissa sätt kan de då passa bättre ihop med den klassen och få utlopp för vissa sidor tillsammans med den högre klassen, medan de ibland till exempel på fritids kommer tillbaka till jämnåriga där de får leva ut mer åldersadekvata sidor av sig själva. IQ då, det här vi alla har längtat efter, det är ju det är så laddat och så vidare, och det första jag vill att vi gör idag, vi slänger det i papperskorgen. Vi struntar i det här med IQ nu. Det är egentligen, har ni ingen nytta av att veta en elevs IQ? Det är bara lite så snaskigt. Nej, sällsynthet är det jag vill att vi ska fokusera på. Om ni frågar en förälder om IQ, då kommer det ofta vara så känsligt och sånt där. Men sällsynthet kan ofta vara en idé att fråga om och verkligen ta till sig om föräldern berättar. Och jag tänkte vi skulle köra lite exempel. Hur sällsynt är extrem begåvning? Ja, en kanna med ris här. Och lite små mått. De extremt begåvade utgör mindre än 1% av en population enligt Skolverkets stödmaterial. Det var inte så exakt benämnt, eller hur? Översta procenten, det är ju också så högt som Mensas egna test mäter. Och internationellt sett är nivån högre än så. Men det finns en mindre försiktig testtradition där än i Sverige. Man använder oftast gamla test som normerades på 50-60-talet. Den här Flynn-effekten gör ju, som kanske en del har hört talas om, gör ju att man måste justera testen. Men det är många som tycker att de här testen, de ger ju att man kan få mycket högre IQ-siffror. Det måste man kunna få. Alltså kör vi med dem fortfarande. Så därför läser ni ibland i internationell litteratur sådana siffror som ni aldrig någonsin kommer stöta på hos en elev i Sverige som testats i Sverige. Så att det som Linda Silverman, Miraka Gross, Lita Hollingworth med flera skriver, det kan mycket väl vara relevant för en svensk elev som till synes har en mycket lägre IQ-siffra. Så att ni är medvetna om det. Att skriver Lita Hollingworth till exempel om elever med 180 i IQ. Hon var för så länge sedan, på 30-talet inte minst, som hon var verksam. Så att där så var det ju en kvot till skillnad från nu. Så att det betyder på den tiden, det var helt enkelt att det var någon som var 80% över sin kronologiska ålder i mental ålder, kan man säga. Nu funkar det med standardavvikelser och så, det kommer jag inte gå in på nu. I en svensk kontext i alla fall så finns det filurumföräldrar 140 plus och strunt i IQ på det, utan sällsynthet 1 av 261 ungefär. Och det är ju inom filurum då som ett gäng föräldrar har gått ihop och har märkt att det här är ju verkligen extra allt. Det är ju så mycket mer än övriga filurumgrupperna. Vi kanske måste ha ett eget forum och så. Och har kommit fram till att ungefär här, den sällsynthetsnivån, där börjar det liksom bli väldigt mycket tydligare extra allt. Och ungefär hur många barn i varje årskull, och det är här jag har riset till. Då har vi att det föds mellan 115 000 och 120 000 barn per år i Sverige. Här har vi dem, ett riskorn, ett barn. Jag har räknat dem helt själv, lite fuska. Och då har vi särskild begåvning, då har vi ett decilitermått här. Så då tar vi ett ordentligt decilitermått. Han är gamla stackars barn. Ramlar ut här. Här har vi de särskilt begåvade. Ni ser, de är ju inte vidare många i förhållande till helheten. Så att de borde vi kunna strunta i. Nej, för om vi tittar här, hur många riskorn det här är. Vem orkar räkna dem på resten? Det är ju väldigt många i Sverige varje år. Men däremot är det ju en eller enstaka per klass. Sen härifrån så går vi vidare. Ja, men här har vi de extrembegåvade och då tänker vi de här 1 av 261. Då tar vi den här. Här har vi de extrembegåvade. Det är ännu lite färre, men
jag tror inte ni skulle finna det som en njutning att behöva räkna alla de här, för att tänker vi alla i en årskull hela Sverige, de är rätt många. Men ser vi mer inzoomat perspektiv så är det ju en eller enstaka per kommun. Men det finns ju ändå 290 kommuner tror jag det är i Sverige. Så de är ju rätt många ändå. Sen går vi vidare här. De som slår i testtaken, ja, då kanske är några av de här som trillar ut. De här, var är de någonstans? Mindre än en nypa. Så får de en eller enstaka i landet. Och ni kan tänka att de här, det är inte det lättaste att hitta någon för dem att spegla sig i och så inom årskullen. Särskilt inte om man tänker någon stackare som bor i Norrland eller något. Då blir det ju ännu svårare. Så samarbeta mellan skolor, till och med mellan kommuner och huvudmän. För att få samma möjligheter som andra att spela ut hela sin person och spegla sig i andra, det är ju en tillgänglighetsfråga. Och ni ser ju här en per klass, eller enstaka per klass, per kommun, enstaka i landet. Då ser ni ju lite vilken nivå det är ni behöver lägga det på. Det här är ju också, rektor måste ju bli inblandad också, som söka de här samarbetena. Det kommer inte vara sån tur, eller väldigt osannolikt. Det kan hända, men det kan ju också hända i och med att föräldrar pratar ihop sig över internet och sånt, vilka skolor är bra för de här eleverna. Så det är inte omöjligt att, eller jag vet ju att det finns en del skolor med flera av de här i. Det är inte rent slump då. Men sök samarbeten, och bara för att 2 stycken är extremt begåvade båda två, behöver inte det betyda att de blir bästa vänner. Jag gav exemplet här i lördags att det är som när man är utomlands, tar någon och försöker para ihop en med som den här är också svensk, blir bästa kompisar liksom det. Och så känner man direkt att det här funkar inte, kemin. Det är sorry att jag är besvikna, men vi kommer nog inte bli bästa kompisar. Vi respekterar varandra, men kanske slutar där. Jag kan det här, jag har haft sådana här elever förut. Det är det många elever som har, elever och inte minst vårdnadshavare som har hört. Det är lite så här stolthet, och man vill liksom inte visa att det är något man inte kan. Men är det här verkligen något man har sett förut? Om vi tar bara rena väntvärden för klasslärare, om vi tänker något exempel som har 20 nya elever var 3:e år. Nu har väl en del ännu större klasser, då blir det kanske lite oftare. Men särskilt begåvade elever, men då får de ju kanske en var 3:e år. Extrembegåvade en var 39:e år, så att i snitt i landet kanske det är ungefär en under karriären. Så att stöter ni på en sån här extrembegåvade elev, alltså tänd till. Det är en upplevelse, jag lovar. Ta tillvara på det, värdesätt det. Det är ju en sorts ynnest ändå. Och de som slår i testtaket, en var 4736 år, var 118 klasslärare någon gång under karriären. Stöter ni på en sån här elev, då kan ni skratta er lyckliga. Om ni tänder till på utmaningar, och får ni en sån elev, med släktskap och så brukar ju föräldrar och syskon och så vidare ligga rätt nära varandra. Så ni då och säger, jag kan det här, jag har haft såna här elever förut. De vet att ni ljuger. Då liksom tappar ni respekten. Försök inte ens det. Jag kan inte det här, det kommer bli väldigt spännande. Jag kommer göra mitt bästa verkligen med de som förutsättningar jag har, som att vara ärlig med vilka förutsättningar jag har och så vidare. Och jag hoppas att ni verkligen går igång på utmaningen också. Tycker det är roligt. Det är ju, för det märks ju och känns ju. Ta en ämneslärare med ungefär 40 nya elever varje år, men då är det lite oftare. Vi kan tänka en rektor också som tar emot kanske 2 klasser med 20 nya elever per år. Nu kanske vissa Sverige och säger som att vi har mycket större klasser, men vissa kanske har sådana här klasser. Jag slog upp på snitt, då påstod det här. Extrembegåvade en per 6,5 år. Säger man så? De som slår i testtaket en var 789 år, var 20:e ämneslärare någon gång under karriären. Så att om det liksom passerar många fler elever förbi er, även elevhälsa och så vidare, ni som sitter centralt på kommunen kanske som ger råd till lärare som vänder till er centrala elevhälsan och så vidare. Där har ni mycket större chans att stöta på de här eleverna. Att nosa rätt på dem. Särskilt om ni går ut i skolan och informerar om särskild begåvning så att fler håller ögonen öppna. Då kan ni verkligen få se de här eleverna och låta andra få uppleva de eleverna.
Så släpp prestigen, du förväntas inte kunna detta från start. Viktigt. Men ja, nu är det några som kanske undrar just det här, men då är det ju knappt att de existerar, så varför ska vi egentligen sitta här och lära oss det här? Alla ska med, precis som sjukvården måste klara av även sällsynta fall. Sorry, er unge har en sån här sjukdom som bara 2, 3, 4 stycken i årskullen får varje år i Sverige. Vi får här, ta en Alvedon, det är standardmedicinen. Nej, det funkar förstås inte. Utan som är man en sån här familj, är man ett sånt här barn, det går ju liksom inte att, nej men det är lugnt, du är så ovanlig bara. Häng med bara, flyt med, chilla. Och det är ju också, det här, tänd till lite, det är ju ett mästarprov för lärare. Kompetensen och metoderna kommer ju många fler till gagn. Lyckas ni liksom stimulera en extrembegåvad elev, tillämpa det tänket inte bara på de extrembegåvade och de särskilt begåvade, utan hela den här tredjedelen som Skolinspektionen säger att får för lite utmaningar. Ni kommer säkert hitta en del pedagogiska verktyg som ni kommer kunna använda med framgång även på de liksom, tredjedelarna som tycker det är för svårt i skolan. Det kommer ju verkligen utveckla spjutspetskompetens hos er. Och tillsammans som sagt så är de många, ja, kanske inte de här mest extrema då, men de här är ju, och de här är ju fortfarande väldigt många i landet. De kan ge så himla mycket tillbaka till oss alla. Det blir nog en plusaffär i längden, även om det inte i sig ska avgöra att alla som har behov ska få stöd. Här är också lite intressant att 2015 så sökte 35 369 ensamkommande barn asyl i Sverige. Och med beräkning då på att 79% beräknas beviljas asyl, så ja, uppemot 28 000 då. Det här är intressant att ibland påstås det ju så här som att men de från ditt och dattlandet är ju mindre intelligenta, de från Kina och så vidare är mer intelligenta. Men där tar man ju ofta drillar ungar som 1000 också, medan andra länder kanske inte ens har skolgång. Det tar ju ändå liksom påverkar en del på många tester som är anpassade efter att alla ska ha haft en liknande bildning och så för att kunna liksom särskilja mellan dem med intelligens. Och ja, ofta är de här ju ändå relativt, en del kan ju ändå vara relativt resurskraftiga, både som ändå att ha råd att betala människosmugglare och så vidare, och även bara ha drivet och liksom ta reda på hur man kommer till Sverige. Så att det finns ju inget egentligen som säger att de här skulle vara mindre intelligenta i snitt än genomsnittssvenskan, med som också kunna liksom utveckla det med rätt förutsättningar. Så om vi bara tar det som rätt av rent statistiskt vad som borde finnas här, så borde ju bland de här bara liksom extremåret 2015 då, när det kom så väldigt många, om vi bara tar de ensamkommande barnen, inte de som kommer med familjer och så, utan bara ensamkommande barnen då som har fått beviljats asyl. Särskilt begåvade, ja, det är ju runt 1400 stycken. Extrembegåvade, ungefär 107 stycken. Sen har vi en liten slå i taket tjej eller kille här också, 1 stycken. Det här kommer ju Mona prata om senare. Tänk om vi kan hitta de här. Hur fantastiskt vore inte det? Både som att berika samhället och bara lång näsa åt alla de här som tycker att allt är så illa med asylinvandring och så vidare. Det här är ju verkligen något att satsa på. Och också, det är det som gör att man måste satsa på att det är också skolan som ska hitta dem, oberoende av hemmet. Att den kompetensen måste finnas i skolan, för det är ju en rättvishetsfråga. För en del särskilt begåvade elever, speciellt de extremt begåvade eleverna, krävs ofta en större organisatorisk flexibilitet än vad en lärare kan hantera inom klassen. Det står i Skolverkets stödmaterial, och alltså det är inte bara en lärarfråga utan koppla in rektorn direkt. Sådana här där det inte grejas inom klassen, alltså det måste rätt definitivt till extra resurser. Samarbeten på huvudmanna kommunal nivå mellan kommuner och skolformer, det har vi lite redan gått in på. Både vad gäller att lägga det på rätt nivå, undervisningen, och också att ta och de ska få sina sociala behov stillade. Också statlig angelägenhet, och skolmyndigheterna bör ju också ta och verkligen gå in på det här. Och man kan redan nu söka hjälp från SPSM. Men nivågruppering, det är väl ändå förbjudet, är det många som har hört. Och Skolverkets forskningsgenomgångar, de fokuserar ju på att det här med
nivågrupperingar, de ser främst på lite andra urval, sådana som har lite svårt med lärandet och så vidare. Det låter ju det här som att det här är dåligt för alla, i alla fall om det är bra för någon så borde det i alla fall vara skadligt för de andra att de nivågrupperas. De borde ju vara draglok och så vidare. Att det kanske de inte alls är. Blir de understimulerade kanske de till och med är sänken istället för de blir stökiga så. Här står ju också nivågrupperingar som baseras på förväntningar på elevers prestationer och ofta negativa effekter på elevers lärande och skolresultat. Skolverket slår fast att nivågrupperingar och särskilda undervisningsgrupper verkligen måste vara tillfälliga och kontinuerligt utvärderas, annars kan så kallade inlåsningseffekter uppstå. Det står i en av Skolverkets texter. Det här låter ju att måste, säger Skolverket. Det låter ju som att det här måste ju vara nästan lag på det här. Men frågar man då Skolinspektionen, är det verkligen det? Nej, en kunskapsöversikt, den är inte tvingande, säger de. Det här är jätteviktigt att veta. Det är tillåtet och det är till och med tillåtet om det är permanent. Eller i alla fall inte förbjudet. Och Muraka Gross som är en av de mest kända forskarna på extrembegåvning i världen skriver också att vad gäller akademisk och social utveckling så rekommenderar praktiskt taget alla internationellt erkända auktoriteter på särskilt begåvades utbildning och psykologi att intellektuellt begåvade barn ska grupperas tillsammans under en betydande del av sin undervisningstid. Radikal acceleration då. Uppflytt 3 eller fler årskurser brukar det definieras som internationellt. Sällsynt i Sverige, betydligt vanligare utomlands, vad några experter säger. Ja, Frans Mönchs. Det är ju värre om de inte accelereras helt enkelt. Det är ju kontentan här. Albert Ziegler säger väl också att det är en av de mest effektiva formerna av stödåtgärder som finns. Och möts ofta med skepsis, men den är ogrundad. Och de här luckorna går att ta igen. Så räds inte luckor. Och i vanliga fall är det större nackdelar om eleven inte hoppar över en klass. Och Ellen Winner säger att det inte räddar barnet från utanförskap att inte flyttas upp, utan att det berövar viljan att lära sig. Och att det är värre för de som är kvar ofta. Och Eva Pettersson i Sverige säger också det. Att inte flytta upp en elev kan få negativa konsekvenser som skoltrötthet och så vidare. Och Jan och Bob Davidson Academy, en av få västvärldsskolor specifikt för extrembegåvade, påpekar också det här. Det är ju kostnadseffektivt. 11 års utbildning kostar mindre än 13. Och ja, om vi tänker radikal acceleration så är det ju ännu större skillnad. Men det finns ju lite motstånd till det här. De 3 D:na. Drinking, driving and dating. På svenska kan man ju säga kröka, köra och K får man väl bestämma hur romantiskt man är. Kärlek säger vi lite mer romantiska där. Jag faktiskt fråga en del Mensa-medlemmar med erfarenhet av årskursuppflytt och lite vad de tyckte. Jag valde ett urvalscitat här. Körkortet njöt jag av att vara lite sen med. Jag behövde ju aldrig vara den som ställde upp och körde. Att man inte får göra som klasskompisarna, det känns som en dålig ursäkt. Det finns många sätt att kringgå det. Och därmed kringgå det, alltså ja, Mensa-medlemmar. Nu har jag inte tagit med de citaten här, men det var ju en hel del listiga planer på hur man kunde komma förbi det här med att inte komma in på krogen. Jag hade inte valt annorlunda, men det var absolut en grej som gjorde mig lite utanför. Men dating och driving hade jag inga problem med. Och det var väl ungefär det som de flesta sa, att det var väl mer det här drinking som de saknar mest om något. Och det är frågan, är det skolans uppgift att liksom sanktionera det, liksom, eller liksom ta igenom optimala förutsättningar för att kröka? Det är viktigare än deras utveckling och mående fram tills dess. Det är ju tveksamt, och den här personen sa ju också själv att det var värt det. Och en som säger att jag är än idag vid 35 års ålder körkortslös, helnykterist, och min enda seriösa relation någonsin inledde jag som 25-åring, och de är fortfarande ett par och har en dotter, så det har gått bra ändå. Och det har man ju också för många, att det här intresserade de inte ens. Liksom. Så varför ta och göra valen åt dem? Det är inte viktigt att de mår bra nu. Så 3D:na, strunt i det. Hur kan man göra då med radikal acceleration? Jan och Bob Davidson, återigen, den här skolan för extremt begåvade i Nevada.
Inleder med en utförlig bedömning av barnet för att komma fram till vilken årskurs som skulle passa bäst. Och det finns i USA den här Iowa Acceleration Scale, ni kan googla det hemma sen. Många familjer passar på att hoppa över årskurser i samband med flytt till ett nytt område eller när barnet ändå skulle börja i en ny skola. Och där är det viktigt också det här när barnet börjar skolan. När förskoleklasser är det många som vill hoppa över. Där är tyvärr lagstiftningen lite trög i Sverige, lite oklart hur man får prioritera dem jämfört med andra elever från samma, eller från så att säga rätt årskull. Så där borde det vara lite regelverk som ändras. Barnet bör besöka den nya klassen ett par gånger för att känna att det passar och att uppflytten bör följas upp inom ett par veckor för att se att barnet gör framsteg, i alla fall som socialt och så, som måendemässigt. Våga testa, men också verkligen följ upp tätt. Våga prova. Och det här är också som Jen och Bob Davidson säger. För varje barn som mår dåligt efter att ha flyttat upp en årskurs så finns det dussintals andra som mår dåligt av att hålla kvar med sina jämnåriga. Och vi hjälper inte dessa barn genom att vägra att utmana våra otestade föreställningar för att hjälpa dem att lyckas. Så våga testa. Ibland går det inte liksom vägen, men då testar man något annat. Våga testa. Några saker att tänka på vid uppflytt då. Föräldrapenningen kan förfalla tidigare. Det rör sig bara om ett halvår eller så ofta, men det kan ha effekter där. Skolpengen kan skilja sig mellan olika årskurser beroende på kommunen, om ni tänker på det som skola. Upp till 3 års studiebidrag för gymnasiet kan brinna inne. Det här är lite absurt egentligen, att samhället sparar ju hundratusentals kronor om det är en elev som hoppar över 3 år, alltså kör en radikal acceleration. Jag kan hoppa över i princip hela gymnasiet. Tacken de får då, det är att de här 3 åren som de skulle fått när de gick ut grundskolan och slutade få barnbidrag, de brinner inne. Så de ska göra alla sina livsval och så vidare 3 år tidigare, trots att de kanske har liksom ännu mer fladdriga med vad de vill göra i livet. Det är kanske ingen höjdare. Däremot så kan man ju faktiskt högskolan, till skillnad från gymnasiet och grundskolan, högskolan kan man kombinera med en gymnasiet eller till och med grundskolan hypotetiskt. Så att man skulle kunna låta en elev gå kvar men gå universitetskurser bara för att fortfarande få samma studiebidrag som alla andra. Relativ kötid till andra skolor påverkas. Ja, men det är klart att om de efter er skola, som kanske bara har låga- och mellanstadium eller så, vill söka till en högstadieskola som har att man måste ställa sig i kön första levnadsåret, vilket de har gjort, ja, men då hamnar de ju helt fel. Då kan ju sådana som, ja, de kan inte konkurrera längre med sin kötid. Och barn som vill vara med i skoltävlingar och sånt, de får ju också tävla mot äldre. Man vill med i Sigma 8 eller något liksom. Då, ja, kanske inte så roligt om man är, liksom egentligen skulle varit andra, tredjeklassare. Det är ändå säkert jätteroligt ändå, men det kanske inte blir helt rättvist om de andra är också väldigt begåvade för sin ålder, för att vara ordinarie 8-år. Någon måste ansvara för att hålla koll på när det är dags för vaccinationer och dylikt. Det är mycket sånt här som det inte finns system för, ofta lätt glöms bort. Också många läromedel och så vidare, sådana som med inloggningar och sånt på internet. Och så skriver man in liksom så här, eleven är född det här året, liksom, och så. Det är som då bara tvärstopp. Så att där var uppmärksam på sånt. Hjälp till med sånt och var på dem som, ja, jag menar, om det är en läromedelsförlag eller till och med någon skolmyndighet och sånt, om det är någon som sätter sådana spärrar, så nej, det finns sådana här barn också. Och vid placering i 2 olika åldersgrupper, alltså när man hoppar mellan 2 klasser, så måste någon ta ansvar för att barnet får all information och verkligen blir inkluderat vid skolfoto och roliga aktiviteter som klassresor och så vidare. För det är så vanligt att de liksom blir jättebesvikna på att antingen liksom, vad är alla? Och de stuckit iväg på något som de gärna hade velat vara med på, eller att de verkligen fått höra liksom, att nu ska vi köra brännboll liksom, på onsdag, och liksom, tränat inför det, har tagit och längtat inför det. Och sen när de kommer dit, nej, det får bara vara publik. För att du är för liten fysiskt. Det blir en väldig besvikenhet, och det här som att det är kämpigt nog redan från början att känna sig inkluderad när man är så mycket mindre. Också rena ansvar förstås, att det hela tiden finns någon som
är ansvarig för barnet, och den som är ansvarig för barnet måste verkligen lämna över ansvaret till någon, till nästa person, så att det ska inte finnas att barnet bara flyger omkring och ingen är ansvarig. Men positivt här har jag kollat upp också att det finns faktiskt inget förbud mot att flytta ner eleven till lägre årskull igen, och det finns inga liksom, sanktioner eller något mot om man som rektor gör det heller, så man kan lite göra som man vill där vad det tycks. Och då kan man till exempel göra det inför skolbyte till en skola med lång kö. Ja, eller inför Sigma 8 eller sånt kanske man skulle vilja göra något sånt också. Vad vill då föräldrar till extrembegåvade barn att ni ska veta? Det har jag också hört med den här 140 plus-gruppen. Jag har ju bara fått göra ett litet urval här. Acceleration räcker ju ofta inte. Med rätt undervisning så fortsätter barnet att lära sig snabbare än andra. Jag menar, har ni en vanlig Volvo så har ni som en Formel 1-bil. Ja, men det här var ju Formel 1 stack iväg. Då tar vi som och lyfter fram den till en Volvo som står ett par kilometer längre fram. Och så hoppas vi att de ska ligga kvar bredvid varandra. Den här Formel 1 kommer som fortsätta bara rusa på. Liksom att det behövs anpassningar där också. Det är både nivå och takt som gäller att anpassa. Och acceleration är ingen magisk lösning, men antagligen det minst dåliga för många. Och det här det minst dåliga, jag vet ju vad ni har för resurser och möjligheter, hur skolan är uppbyggd, vad det finns för lagar och så vidare i Sverige. Ni kommer antagligen inte hitta något helt optimalt om ni får en sån här elev, särskilt de mest extrema som står i taket. Men det är fantastiskt om ni hittar det minst dåliga, och många av de här föräldrarna kommer förstå det också och vara väldigt tacksamma om ni hittar det minst dåliga för dem. Och anpassning, det kan behövas också i läromedelsutformning. Jag har skrivit här stoff versus form. Att många böcker för de äldre årskurserna, även om det är det stoffet som de skulle behöva, så är formen jätteträg för någon som åldersmässigt är ett lågstadiebarn. Så det måste ni också ta och tänka på att anpassa. Ni kanske inte alltid kan använda samma läromedel. Och också skoldagslängd, de kanske inte har samma ork, de kanske måste gå på muggen mycket ofta för att det ska hända olyckor. De kanske måste ta och äta frukt lite ofta för att inte få blodsockerfall. De kanske inte som orkar hela dagen, de kanske som blir trötta och så vidare, som så kliar i kroppen om att sitta stilla. Som en helt vanlig person i den åldern. One size does not fit all. Det finns ett starkt behov av lyhördhet och individuella anpassningar. Det är många som, det här med acceleration som inte är en magisk lösning, det är många som har provat det och det funkar inte. Så att vara beredd på det, som att visst, vi kanske måste köra en annan lösning. Top-down undervisning har jag sagt redan, var inte rädd för luckor. Det här att liksom ändå ha förtroendet för dem, att kasta upp dem och att de har luckor. Det kanske är stimulerande för dem att ha de här luckorna att få fylla igen. De kanske går igång på det. Så var absolut inte rädd för luckor. Det är ofta en jättestark oro. Liksom, shit, tänk om de missar något. Tänk om de kollar upp det och 1000 andra saker. Och liksom blir stimulerade istället för att sitta här bottom down och köra de här fragmenten och bli helt uttråkade och kanske då inte få med sig allt bara av ren tristess. Rätt nivå och takt har jag sagt redan. Studieteknik, jätteviktigt. Också som jag nämnde i lördags, ger de så svårt ibland så att de ibland tar och misslyckas eller verkligen får anstränga sig. De måste få känna på det också, få liksom kämpa lite. Och också vara beredda för att det finns saker som de inte heller klarar av. Stöd i att vara annorlunda också, för det är de ju. Liksom hur de hanterar sig själv, sina känslor, tankar och så vidare kring det. Och socialt stöd också för att bli delaktig. Speciellt om de hoppar mellan 2 klasser också, kan de extra mycket. De andra har latchat med varandra hela dagen och varit tillsammans hela dagen. Så kommer den här andra in, liksom, ursäkta, får jag vara med? Även om de andra som är jättesnälla och sånt, det blir liksom, ibland kan man som behöva tänka på det, kanske i vissa lägen till och med snacka med resten av klassen hur det kan vara att vara den här udda personen. Snacka ihop med föräldrarna också. Föräldrarna är en jättebra resurs i sånt här. Och se till att barnen får träffa någon som har djupare ämneskunskaper än han själv har ibland. Och det här är ju lite
kan ju till och med vara lite provocerande som lärare, liksom att jo men faktiskt den här unga kan inte minst på grund av sin förmåga att fylla igen luckor och ha en extrem nyfikenhet ganska liksom snabbt skaffa sig djupare eller potential till djupare ämneskunskaper än många lärare. Och då kanske det är just de här samarbetena med gymnasium till och med universitet som ni måste söka. Och då är kanske rektorn också ska bli inkopplad och vem ska finansiera det här och så vidare. Ofta är det ju tyvärr nu, hänger ju mycket på eldsjälar, folk som har hjärtat på rätta stället, men fortfarande sök de samarbetena. Det kan verkligen vara nödvändigt för att ni kanske inte kan svara på alla frågorna och om ni inte vet svaret, men eleven kanske är själv snabbare att leta reda på svaret än vad ni gör och då kanske det mer går in i en vägledande roll som hur man lär sig, hur man utvecklar sitt lärande och så vidare som är det absolut viktigaste och liksom den sortens grejer. Men det kan ju vara trevligt för barnet ändå att träffa ibland någon som har djupare ämneskunskaper. Och dubbelt exceptionella, de här 2E, twice exceptional, de finns även bland extrembegåvade, varken mer eller mindre vanliga egentligen. Så det är också viktigt att veta, det kan ju finnas sådana fall. Avslutande ord. Vad krävs av er? Välvilja är ju egentligen det absolut viktigaste. Det är ju som, det ska ju vara genuint, det ska finnas hjärta där. Nyfikenhet, det har de ju så mycket själva. Går ni igång på att liksom, lära och undervisa dem, då kommer de antagligen som känna av det och tagga igång på det och gå igång på att undervisas av er. Mod att prova och lära också. Och funkar inte personkemin, men våga erkänna det. Det behöver inte vara någons fel. Inga så här blame games eller något, försöka hitta vad är det som har gått fel här, men det kanske är fel personkemi. Men våga lämna över till någon annan då, eller testa igen senare eller så. Liksom. Det är ingen prestige i det. Vi vet ju själva som vuxna ibland att det när man känner personkemin inte riktigt stämmer, då kanske man inte den personen är optimal som närmsta medarbetare. Och gör ni det mindre dåligt, då har ni kommit långt och det kanske är det bästa som du kan få i det nuvarande skolsystemet. Sträva vidare och var stolta över det. Även om ni önskar att ni kunnat göra så mycket mer. Jätteviktigt. Var verkligen liksom, ni måste känna att ni gör någonting väldigt, väldigt, väldigt bra, även om eleven fortfarande mår dåligt och så. Det som ni tar självklart som att sträva vidare, men det är som, ni är hjältar om ni gör det fortfarande. Ni är pionjärer. Det är egentligen det viktigaste jag har att säga också. Det är ju ni som för det här framåt och nu när ni har hört det här, för det vidare till alla era kollegor. Så att, ja, det var det jag hade i själva föreläsningen. Tack så mycket! Stort tack Johan! Jag hoppas ni peppade, att ni känner det här, att ta vara på det här. Det tycker jag var väl en riktig behållning här, att få med sig, skicka med till er, både till er här idag men också att ta med till era kollegor, att ta tillvara på de här eleverna än att se det som ett problem. Det tycker jag var väldigt skön inställning till det här istället för att ofta den här problematiseringen som vi möts av. Så tack för det Johan. Och jag tänker också, nu fokuserade du mycket på det här med extrembegåvning. Redan särskilt begåvade elever i en mindre grupp. Och där pratar du om sällsyntheten, att kunna, precis där är de som är mycket färre. Och sen har du nu fokuserat på de här. Men mycket av det du har tagit upp känner jag handlar ju ändå om att kunna inkludera många, många fler ändå. Hela den deciliten av barn, men också, jag ville liksom återkoppla lite till det här du var inne på med att det är ändå 2/3 av elever tycker att de får för lite utmaningar. 2/3 i vissa skolor, 1/3 i snitt i landet. Så, tack för den förtydligandet. Medan samtidigt så är det många pedagoger som tycker att det är väldigt viktigt att vänta in hela gruppen. Och det tror jag många, kanske här inne också, känner igen från när vi gick i skolan. Att nej, sitt och vänta. Så, alla måste bli klara innan vi går vidare. Så att det här kanske är ett sätt som vi kan inkludera och få bättre flyt för många mer elever om vi Ja, men precis, på många sätt är det ju hela den här 3D-delen. Det är väl också Skolinspektionens dag bara nu i november. Handlar ju på det temat att med utmaning i undervisningen. Det är också något som de har larmat om för ett par år sedan och också liksom haft som översta grej i sin årsrapport, jag tror det var
2017 och 2016. Mer utmaningar i skolan. Skolorna måste bli bättre på det. Skolsystemet måste bli bättre på det. Har vi frågor från publiken till Johan? Får ni vifta? Vi har lite motljus här, men så vi ser om ni har några frågor att ställa. Jag tänker på tills vi ser om någon kommer på en fråga här. Jag skulle också vilja bara återkoppla till det här med, för det tycker jag har varit återkommande när jag har hört specialister kring det här ämnet, att plocka upp just det här med kunskapsluckor. Att det finns en rädsla att låta barnen få någonting mer avancerat, att ens kanske få nästa årskurs mattebok på test. Att det finns en rädsla för att testa en små saker ibland för att det är luckor. Nej, men Häng kan inte det här, vi kan inte gå vidare. Oj, oj, oj. Det ska vi glömma. Ja, det är i många fall, som i alla fall testa. Åtminstone om vi pratar om de särskilt begåvade eleverna. Men funkar det inte att jobba där nere och täppa till varenda lucka, att jobba på det sättet, om det ändå inte funkar, men vad har ni att förlora? Våga testa alltså. Där har vi en fråga uppe på den sidan. Vi hade en först här nere. Jag har egentligen inte en fråga, men du sa att prova, och om det inte funkar så prova igen. Och då tänkte jag på Lanny som var här förra året. Då var hon 8 år. Och då berättade hon att innan hon hittade ett schema som funkar, eller innan de hittade det i skolan, så provade de 17 gånger. Ja, 18 gången gilt eller 17 gången gilt kanske det var då. Ja, det var för mig helt mindblowing. Och det är ju imponerande också, de lärarna och den rektorn där, det är ju stor eloge. Det är hjältar. Där, mick på väg till nästa fråga. Jag funderar på din fråga, det du sa om att om det inte räcker till i skolan så gå till högskolan och utveckla där. Och då undrar jag, är det mer då ett samarbete med dem? För min erfarenhet av att om elever ska få läsa kurser på högskolan så är det nästan till omöjligt om de inte har den här behörigheten som krävs. Det finns ju enstaka eldsjälar på högskolan som låter dem spara poäng. Gå med i en kurs men låter dem liksom lite inofficiellt spara poängen och casha in när de har högskolebehörighet. Sen så finns det är det, ja, för jag tänkte, för det finns ju jättemånga fina samarbeten också där högskolor gör väldigt mycket. Också då eldsjälar eller särskilda grupper och så. Men jag funderar just på de här kurserna om det var möjligt. För att komma ifrån det här inofficiella så kanske man skulle behöva att det inte bara är enstaka föräldrar som själva går till högskolorna, utan kanske en hel kommun som säger som att vi är villiga att ge dem de här pengarna och så vidare till och med för det här samarbetet, att liksom, vi testar det här experimentet tillsammans och så vidare på en lite större skala. Ja, för det finns ju faktiskt, tror jag, exempel på att folk samarbetar, just hela kommuner läsa enstaka kurser med ett samarbete, men det är ganska ovanligt. Jag frågar hur vanligt det var. Det finns en del spetsutbildningar och så vidare som väl har en del som ger sen högskolepoäng. Men då är det ju då är det inte riktigt individanpassat utan väl programanpassat då för det programmet på gymnasiet. Jag tänkte bara kommentera lite till frågorna och det ni sa. Att det viktigaste, jag är här delvis som förälder men också som lärare, men det viktigaste är just det välviljan från lärarna. Om man som förälder och framförallt som barn känner att du förstår och du vill lyssna på oss, då kommer man hur långt som helst. Det räcker. Sen behöver man inte komma så mycket längre nästan. Ja, precis. Det gäller det här samarbetsvillighet och så vidare från föräldrarna också, om det som skär sig där. Som det är ju ofta om välviljan och ödmjukheten och transparensen och så vidare, om den finns där, då brukar ofta detsamma ges tillbaka från föräldrarna också. Så det är också viktigt att tänka på. Ja, det betyder ju jättemycket, vet vi onekligen, från både barn och föräldrar, men även för studieron i klassen och för pedagogerna att ha
den öppna intresset och vilja. Som sagt, det kanske inte alltid behövs 17 gånger, det kanske behöver bara 7 gånger, men någon annan gång kanske 70 gånger för att nå fram. Och att då ha den här öppna inställningen till ett samarbete betyder ju så otroligt mycket än att se sig bara exkluderad. Så väldigt värdefull reflektion. Vi har en till fråga här från publiken. Ja, det var bara kort uppföljande på det vi sa om det här med samarbete med högskolor och liknande. Det finns ju också en rad organisationer av så här högskolestudenter och liknande som just jobbar väldigt aktivt med det här, så här Ung Vetenskapsbart. Jag är själv här som representant för Unga Fysikers världstävling som också jobbar med det. Så det finns ju också, det är värt att tänka också som lärare att det är inte bara att man direkt, för många högskolor just är ganska stressade, men det finns också väldigt många studentorganisationer och liknande som jobbar just för att hjälpa liksom, elever som de själva så att säga. Till exempel jag vet Nationellt resurscentrum för matematik då i Göteborg har till exempel samlat sidor med de här organisationerna. Ja, väldigt värdefulla. Och samverkan. Och jag tänker att mycket av det här med att det finns kanske få tillfällen och vi känner inte alltid till vilka möjligheter som ges. Och det hjälper vi ju till att förbättra tack vare bara att vi är här idag också. Att vi sprider kunskapen och det i sin tur ger ju ringar på vattnet också. Hade vi en till fråga där? Kan jag bara koppla in också på det du nämnde som att prova igen och så. Man kan ju se det också som att det här tillståndet nästan inte halvt depressiva, inåtvända och så vidare. Man har en elev i ett sånt tillstånd som antagligen är särskilt begåvad, att ge inte upp. Liksom, se det lite som att ni är en doktor som ska hitta rätt medicin, rätt dos och så vidare. Då tar man inte liksom, testa än att det funkar inte, strunta i det, utan liksom, då är det just det här, testa 17 gånger om det behövs, testa 70 gånger om det behövs. Men alltså det kan ju tyvärr ha väldigt stora livsavgörande konsekvenser om i vissa fall när man inte gör det här, tyvärr. Men så vi tänker in sällsyntheten snarare än IQ och förmågan att se eleverna och samverka helt enkelt. Och som sagt, Johans ord här med tänd till, ta vara på de här eleverna. Så det skulle jag verkligen vilja skicka med nu. Så igen, stort tack till Johan.